äntligen dags för en ny TBR. Sommaren är här, både månadsmässigt och vädermässigt. Det är riktigt varmt ute och jag är så taggad på sommaren. Dock, som ni har sett i tidigare videoklipp, så kommer jag att flytta, vilket har ställt till det lite grann. Jag har valt årets sommar-TBR på ett lite annat sätt än vad jag kanske vanligtvis väljer. Vanligen så går jag efter humör, mycket vad jag känner för. Nu har jag fått ta del av väldigt många olika andra aspekter. För som jag tidigare har sagt så har jag packat ner i stort sett alla mina böcker. Som ni ser i bokhyllan här bakom mig, att det bara är några få klassiker kvar. Så böckerna jag har valt ut är böcker som jag någonstans känner att jag skulle vilja läsa den närmsta tiden. Men det betyder inte att jag är sugen på dem just nu. De flesta är jag sugen på just nu, men kanske inte riktigt alla. Sen ska vi också ha våran nyårssprinten sommar. Och då har jag också valt böcker utifrån det. Men där har jag en enskild video, så den har ni säkert redan sett. Men som jag sa, det är väl många olika aspekter som har gjort att jag har kommit fram till den här TBR:n. Men jag tänker att vi kör igång. Och först tänker jag att jag visar upp de böckerna jag faktiskt håller på med för tillfället. För det är böcker som ändå ska läsas ut. Och då har jag ju Mats Strandbergs Konferensen igång. Jag har kommit halvvägs in och jag älskar den än så länge. Jag är riktigt spänd på hur den kommer att fortsätta. Så det här är ju en prio just nu. Så den här kommer ju absolut att läsas nu i sommar. Nästa bok som jag också har påbörjat är Kugghjärtat av Peter Bunds, utgiven av Tukan förlag. Det här är ett recensionsexemplar då som jag har börjat läsa lite i. Inte läst mycket alls egentligen, kanske ett kapitel, eller vänta, två kapitel, jag är på kapitel 3 ser jag här. Men jag har lagt ner den här lite för att jag vill att fortsätta och helt fokusera på Konferensen. Men det här är en påbörjad läsning, så den kommer ju läsas snart också. Tredje och sista boken som jag faktiskt har påbörjad är Du är grym på att tjäna pengar, bestäm själv hur rik du vill bli av Jen Sincero. Den här pratade jag ju om i min nyårssprinten sommar TBR. För det är så att själva boken har jag ju egentligen läst ut. Men sen så följer det massa olika övningar och reflektioner genom hela boken som jag inte riktigt tog mig tiden till att göra när jag läste den. Utan det vill jag ju mer ge mig tid till nu. Så tanken är att jag ska göra övningarna, reflektera lite kring vad min relation är till pengar och vad jag kanske vill förändra och lite sånt där. Så det här är ju inget jag har en tidspress, eller vad ska man säga, att något jag vill skynda mig att läsa ut. För boken är egentligen redan utläst, utan jag vill bara fördjupa mig mer i den. Och jag har ju hur mycket anteckningar som helst i boken också. Så jag tror att det kan bli kul. Det var de böckerna som jag har påbörjat. Och nu går vi vidare till resten. Jag har ett litet gäng med böcker som jag är extra sugen på just nu. Och som jag också varit sugen på väldigt länge. Vissa böcker har ju varit med i flera TBRs tidigare men ännu inte blivit lästa. Men jag är fortfarande väldigt, väldigt sugen på Evermore av Sarah Holland. Jag älskade första boken Everless. Och
jag vill ta tag i andra boken. Men jag tror också att det finns en rädsla för att inte gilla den. Och också för att det bara är två böcker och att den ska ta slut. Ja, det är svårt det där. Men jag vill verkligen läsa Evermore. Sen har vi också Escaping from Houdini av Carrie Maniscalco. Och jag älskar också hennes tidigare böcker. Det här är ju tredje boken i serien. Och ja, som jag sa, de två andra gillar jag verkligen. Det här är ju inte sista boken i serien, så där har jag ingen ursäkt. Jag vet egentligen inte varför det inte har blivit av. Andra böcker har kommit emellan. Men jag har sett fram emot den här så länge och jag gör det fortfarande också. Så jag hoppas att jag tar tag i att öppna upp den snart med. Sen har jag ett recensionsexemplar från Triumph förlag. Och det är Vår blodiga historia, Kalla kårar och maskeradbal. Och det här är andra boken. Det finns en tidigare bok som jag också har fått av de tidigare. Och den var väldigt, väldigt bra, väldigt intressant att läsa om Sveriges historia. Med just fokus på allt det hemska som har hänt här. Även om vi kanske inte har så mycket hemskt så har vi ändå vissa historier. Så att läsa den här andra boken med fler blodiga historier tycker jag ska bli jätteintressant. Så den har jag också valt ut för sommarläsning. Sen kommer då en bok som jag varit mer och mer sugen på den senaste tiden. Och det är The Deep av Rivers Solomon. Det här är inte alls en tjock bok utan den är faktiskt väldigt tunn. Men det här handlar ju om världen under vattnet. Och sjöjungfruar och säkert andra magiska varelser. Och jag har aldrig riktigt läst någon bok om sjöjungfruar tidigare. Och personligen så älskar jag havet och korallrev och fina fiskar och allt det här. Men jag har egentligen inte riktigt kommit i kontakt med de böckerna tidigare. Och det här är den första boken jag äger som är av det temat. Så jag känner att eftersom den heller inte är så tjock så vill jag verkligen ta tag i och läsa den här. Den här har jag också lagt på min lista för nyårssprinten. Så den här hoppas jag verkligen att jag kommer ta tag i nu. Skiftet mellan juni och juli. Och ja, jag ser fram emot att läsa den. Sen har vi en väldigt fin bok här. Det är Wilder Girls av Rory Power. Den här har ju man sett väldigt mycket av på bland annat Instagram. Den har ju väldigt snyggt omslag. Och det här är en bok som jag köpte hem på bokmässan senast när det var. Men sen har den stått i bokhyllan och jag började väl tappa intresset lite för den. Men nu också på senare tid har den väckts igen. Och jag har blivit mer och mer intresserad och ja, jag vill läsa den här. Kommer inte riktigt ihåg vad den handlar om, men den har ju ändå en ganska kraftig titel tycker jag. Så ja, det ska bli väldigt spännande här och jag hoppas att även det här kommer vara en bok jag tar upp förhoppningsvis. Nu har vi bara tre böcker kvar och en av de här böckerna är The Hazelwood, A Novel of Melissa Albert. Och den här boken har jag haft hemma otroligt länge, sedan den ja, men nästan först kom ut. För er som har hängt på kanalen länge också vet, eller kommer säkert ihåg att jag faktiskt har påbörjat den här boken också. Men att jag kom in i en väldigt lång, jobbig lässvacka under tiden och tappade bort mig. Så jag slutade läsa och la undan boken för att någon gång
ta upp den igen och börja om från början för att komma in i den på riktigt. Och det här har väl nästan blivit en sån här bok som, ju mer den står i bokhyllan desto mer ointressant blir den. Samtidigt som jag faktiskt någonstans också ville läsa den. Så anledningen till att jag faktiskt valde den till min TBR var väl kanske mest för att jag kände att den borde bli läst snart, nu. Och kanske inte så jättemycket för att jag känner för det, men jag tänker att sätter jag väl igång och läser så kommer väl intresset att starta upp nytt där. Nu har vi kommit till de två sista böckerna och böckerna faller inom samma kategori, så jag tänker att visa upp dem samtidigt. Och det här är då SOS, What You Can Do to Reduce Climate Change av Seth Wines. Och också How to Give Up Plastic, A Guide to Changing the World, One Plastic Bottle at a Time av Will McCollum. Så som ni ser så handlar det här om miljöförstöring och vad man kan göra för att förändra sitt levnadssätt. De här böckerna är väldigt nya. De var väl bland de senaste böckerna jag införskaffade mig. Så jag känner ett intresse av att läsa de här och jag valde dem också väldigt mycket nu för att de också är väldigt lätta och tunna att bära med sig. Tänker också på nu när vi ska flytta att jag vill inte packa ner dem utan att kunna ha dem nära, kanske sätta mig på bussen eller någonting och läsa. Ja, vi får se när de blir lästa. Jag är ju faktiskt inte den här snabba, effektiva läsaren utan jag är ganska långsam och jag tar min tid på mig. Så också ni som har hängt här länge, ni vet att alla de här böckerna kommer ju inte att läsas den här sommaren. Men några böcker kommer att bli. Sen som sagt, jag är ju en som läser efter humör. Så jag kan ju läsa någon helt annan bok än den som finns i högen här. Så ja, det blir spännande. Men ni får hänga med på alla wrap-ups så vet ni vilka jag läser och vad jag tycker om böckerna. Men det här var då allt för den här videon. Tycker du det skulle vara jättekul och intressant att veta vilka böcker du har tänkt att läsa under sommaren. Så skriv jättegärna här nere och berätta vilka böcker du vill läsa. Finns det också några böcker som du har läst i den här högen som jag har här? Är det någon bok du har läst här? Vad tycker du om den? Är det någon bok som absolut inte alls är bra? Berätta gärna varför ska jag inte läsa den. Eller vilken bok tycker ni jag ska läsa först? Jag har faktiskt ingen aning själv. Böckerna jag kommer prioritera är de jag håller på med. Det är Konferensen och Kugghjul. Det är Kugghjärtat. Kugghjärtat heter den. De är väl de prio ett just nu. Men sen får vi se. Kommentera jättegärna så kan vi föra en diskussion här nere. Ha det nu så bra så syns vi snart igen. Hejdå!